Men först så ska vi börja med att konstatera att 82% av alla föräldrar uppger att de har stor eller mycket stor koll på vad barnen gör på nätet. Men en jämförelse med barnens verkliga användande visar en helt annan bild. Detta är en liten undersökning som bland annat organisationen Surfa Lugnt släpper den här veckan. Varmt välkomna säger vi till Kristina Axén Olin som är ordförande för Surfa Lugnt och Marie Duva som är kriminolog och föreläsare om just detta med barn och nätanvändande. Tack. Ska vi ge oss på undersökningsresultatet på en gång? Ja. Jag vet att vi har en skylt som visar lite grann på hur resultatet har sett ut. Jag tänkte att vi kunde bara kommentera det. Vad är det vi ser? Ja, om man säger lite kort så egentligen den här undersökningen som jag tycker det är jätteroligt att Demoskop på uppdrag av Telenor och Surfa Lugnt har låtit göra den här. Den visar ju egentligen, om man inte ska rabbla för mycket siffror, just det ändå att föräldrar tror att de har koll. Mm. Mer än hälften pratar inte, fortfarande inte 2015 med sina barn och unga vad som händer på nätet. Och ser inte riktigt varför man ska göra det samtidigt som man är orolig. Å andra sidan visar det också som sagt var de här siffrorna att när man frågar föräldrarna vilka sidor är dina barn på, vad gör de och sådana saker så har de inte koll som de sa. Mm. En annan fråga att de har utan det visar ju sig att föräldrarna, det finns ett antal sidor som våra barn och tonåringar använder mycket som föräldrarna knappt vet vad det är för någonting. Vilka analyser och vilka tankar väcker den här undersökningen hos dig? Nej, men återigen, nu är risk för att liksom upprepa mig så att jag nästan ibland tycker att det blir absurt. Men jag tycker att det är så väldigt tragiskt att 2015 har vår vuxenvärld, både lärare och föräldrar och annan personal eller fotbollstränare och vad det är, fortfarande inte förstått att internet, det är helt fantastiskt. Det är outstanding när det gäller kunskap och en social arena. Och för våra barn och unga är det liksom en riktig verklighet som är där varje dag, hela tiden. Mm. Och att vi fortfarande, vi vuxna, inte pratar om hur var det på nätet, vad hände och intresserar oss och frågar våra barn, vad gör du och vad händer och så. Det är för mig en gåta faktiskt, också som mamma, att inte vuxna gör. Jag hörde en väldigt relevant jämförelse som jag tänkte att du kunde kommentera. Mm. Att det är lite grann som att lämna barnen ensamma hemma när de är för små och inte ens oroa sig för vad som händer. Alltså det finns ju tusentals jämförelser att göra där. Men det som att släppa in dem på Stureplan eller föräldrafritt framförallt. Alltså, mm. Föräldrafritt är ju, men jag tänker på många av de här apparna som du säger. Menar, det är inte bara det att många kanske säger att de inte känner till dem eller använder dem själv. Men vi använder dem inte på samma sätt heller. Det är det som är. Även om du och jag har Snapchat och vi har Instagram så har ju inte vi det på samma sätt som de har. De söker inte på samma sak som vi har. Men är det inte så också att diskrepansen kan bero på att de också döljer en del av det som händer på nätet för sina föräldrar? Jo, absolut. Jag tänker att nu är jag ju här för tredje gången och pratar om det här. Och jag skulle vilja komma lite... Nej, absolut inte. Jag var glad att få vara här. Jag skulle vilja vara här jämt. Men jag tänker liksom att om vi bara pratar om det här liksom mellanmjölkslandet ungefär. Där, det här lite på ytan trevliga, då blir det också så att de här grejerna som händer när de väl är med om någonting så har de ju själ att dölja det. För väldigt många säger till mig att om min och pappa visste vad som hände på Instagram så skulle inte jag få ha Instagram. Vad händer då? Ja, vad händer? Herregud. Ja, dels är det ju som allt annat som jag tänker just att man kommer i kontakt med fel folk och sådana saker. Det kan ju hända på etalinjen när vi var små. Men här är det på ett annat sätt direkt rakt in i deras käraste ägodel i telefonen. Och skulle allmänheten veta om vad som händer, vad som ligger bakom många situationer så skulle vi prata om det här på ett helt annat sätt. Men då är det här, då gör vi en heads up. Vad är det som händer? Eller vad ja, kan hända? Jag tänker på, om vi tittar på de här riktigt stora, väldigt kända ärendena som fick stor medial utrymme. Jag tänker på flickan i Kumla. Om vi tar henne som exempel. Om alla i allmänheten hade vetat hur hotad hon var, hur utsatt hon var. De kan ju det här. De här som hotar barn på nätet, de har ju övat på tusentals barn. De har ju trålat ganska djupt på nätet i många år och lärt sig hur man kommer i kontakt med barn och inte. Så de vet hur de ska göra. Sen hittar de sina kanske särskilt sköra offer emellanåt, men man kan vara skör olika tillfällen i livet. Mm. Och sen så
den flickan, jag har ju läst den Skype-konversationen, och flyttade över dem från Kik ganska snabbt in på Skype, där det inte lika lätt kan spåras och inte lika lätt syns. Det går fort för dem. Det tar bara någon, 2-3 chattutbyten så börjar de hota dem. Sen är det så att många barn har ju själva klivit in i det här och faktiskt själva skickat första bilden. Och skylla sig själva, tycker de ju, för att de gick med i det först. Men dessutom så läste jag från den här undersökningen en hel del om hur mycket sidor barn får skickade till sig via olika plattformar med porr och... De sparkar ihjäl en igelkott när de IS-avrättningar. Det berättade 10-åringar om för mig. Det vet inte deras föräldrar om. Alltså jag är ute och föreläser i skolor, träffar först eleverna, sen personalen och sen föräldrarna. De som lär sig mest, det är ju de, den personalen som är med och hör vad barnen berättar. Mm. Och sen får höra min vuxenversion. Men det är ju skrämmande. Jag är ju väldigt miljöer runt om Stockholm som är väldigt etablerade, väldigt... Jag ska säga, inte liksom alls utsatta områden överhuvudtaget. Det är blandat, hela Sverige såklart det är. Men där är det ju faktiskt så att när jag frågar föräldrarna, vad använder ni Kik? Använder ni Snapchat? Använder ni det här? De bara, nej. Kristina, du vill också lägga till någonting, men framförallt kanske, vad ska vi göra för att ni inte ska komma hit om ett år igen och berätta att läget är likadant? Ja, nej, vi ska ju vara här varenda dag. Ja, jag, Maria, ja. Nej, vi skojar bara. Men, nej, men alltså, inte, jag håller med Maria, så det här är inte menat som att gå emot. Men samtidigt vill jag ändå bara säga att jag, alltså, nätet är ju fantastiskt. Men senast igår pratade jag med någon som har börjat studera på MIT, gratis, tillgängligt för hela världen. Alltså, vi får inte glömma bort det. Alltså, internet är underbart och helt fantastiskt. Och för våra unga en enorm liksom, kunskapskälla och social arena. Men vad måste vi? För det som jag är rädd för är bara att det finns några organisationer som alltid pratar om det negativa som händer och det är så förfärligt och så... Och jag är ju rädd för att det är det som delvis gör att vuxenvärlden retirerar och inte tar samtalet, för att vi känner att vi kan inte det riktigt tekniskt. Så tycker vi att det är obehagligt, vi förstår det inte. Då skippar jag det här samtalet. Och det är det som händer i skolan och hemma. Och det är jag jätterädd för. Men då får det bli uppmaningen helt enkelt. Våga ställa frågor, våga prata med ungarna. Nätprat. Och det finns massvis med information om man vill veta mer. Det är bara att gå in och titta på nätprat.se eller surfalugnt.se eller... Alltså, det finns hur mycket som helst. Tack så mycket. Nätprat.se får bli punkten här nu. Tack för att ni kom hit. Tack.